Som jag minns det så började det med att jag en morgon sa att kan inte vi göra någonting så att det bara är du och jag som spelar, sa jag till Lisa. Så att det bara är vi, så att det inte behöver vara några fler, så att vi inte behöver samordnas med varandra. Så att vi, när vi skriver musik var och en för sig så blir det ju ungefär samma typ av musik, och när vi lyssnar på musik som vi tycker är jättebra så är det ju ungefär samma musik. Om vi gör den musik, vi behöver inte göra musik som är speciell för, alltså det ska vara den här genren, det ska vara den här bandet, utan vi bara gör musik. Så kommer ju det att passa. Så tror jag sa. Från början var ju att jag kör en effektpedal som gör att jag har både som bas, som en elbas och en elgitarr samtidigt. Så att vi, jag vill vara med en bandmedlem. Jag har två stycken. Och sen har jag ju den här, jag har ju kommit på en egen stämning på gitarren som gör att jag kan spela dur och mollackord med ett finger. Så översta tre strängarna är ett mollackord, ett öppet mollackord, och de nedersta tre strängarna är ett öppet durackord. Så kan jag spela alla ackord med ett finger. Och det var liksom för att försöka komma runt gitarrens begränsningar. Men det gör också att syndromets musik blir påverkad, för att då har man det att jobba med. Man har ju inte sex strängar som på vanlig gitarr, utan man har ju en 2x3. Som man dessutom mest kan spela ackord. Och det är skönt med begränsningar, det har vi pratat mycket om. Alltså just att begränsningar underlättar kreativiteten. För det är så här, man har liksom, jag har miljoner instrument och jag kan göra vad som helst och bla bla bla. Alltså det, både för mig och Lisa, är begränsande. Att man har för mycket valmöjlighet. Man vill ha så lite som möjligt. Det är bara det här kan jag. Det är bara trummor, det är bara den här uppsättningen trummor, och det är bara den här konstigt stämda gitarren och två röster. Det är allt vi har. Allt ska rymmas inom det. Sen vet jag inte hur texterna kom, liksom, hur det blev att vi började skriva de texter vi gjorde. För det tror jag inte vi hade bestämt när vi satte igång. Jag vet inte ens om vi hade bestämt att vi skulle skriva på svenska. Det kanske vi hade. Men det följs ju helt naturligt att skriva om sånt som vi alltid pratar om. Ja, men att folk inte betalar tillräckligt mycket skatter och att folk försöker hindra andra människor från att vara som de egentligen är. Att man försöker begränsa det här när folk är annorlunda och sticker ut. Att det ska liksom stoppas till varje pris. Det är likadana, normala. Vi skriver mycket uppmuntrande texter om att man ska bejaka sin ovanlighet. Se det som något fint. Så det började, jag hade en idé 2008-2009 någon gång. Om att jag och Lisa skulle åka runt och spela i varje kommun i Sverige. Jag gjorde till och med en lista över platser. Och tanken var att vi skulle åka runt med allmänna färdmedel. Buss och tåg. Egentligen mest buss, tänker jag. Så att den här idén fanns för jättelänge sedan. Och sen bara föll den i glömska. Sen har vi väl jättemycket blivit påverkade av vän Christian Antila, som gör ju väldigt mycket samma sak fast själv. Det är han och en akustgitarr. Vi är ju liksom ett rockband, det är inget annat.
Men just det att man åker till platser som verkligen inte är självklara. Och det föll sig naturligt nu när vi startade det här bandet, för det var ett så här, vi hade ju väldigt mycket strategisnack inför att vi skulle komma igång. Så här, hur når vi ut? Hur når vi och vad vill vi göra och hur når vi dit? Och det vi var eniga om var att vi vill spela så mycket som möjligt och att vi vill nå så många som möjligt. Och eftersom det inte finns några, det finns dels inga spelställen i Sverige kvar just runt om i Sverige. Det finns några få i de största städerna. Man ska vara överdriva jättemycket, men det är ju inte så långt från sanningen. Dels så är vi ju, eftersom vi är oetablerade, så är det ju ingen vits för oss att spela på ett spelställe. Det kommer ju inte komma en människa. De har ingen aning vad vi är. Så det är, vad är idén vi kom fram till? Hur når vi ut och hur får vi spela hur mycket vi vill? Jo, väldigt enkelt. Vi spelar där vi bestämmer. Så vi köpte en Sverigekarta. Och så började vi sätta ut markeringar med lagom avstånd. Så här och här och här och här och här och här, och här. Ungefär. Ska vi spela? Och sen har väl tanken utvecklats längs vägen. För att sen blev det ju också, ju mer man tänkte på det, desto mer blev det ju en tanke om att en slags reaktion på kultursituationen i Sverige. Att kultur är någonting som händer i stora orter och det är liksom speciellt musikkultur som i den genre vi håller på med. Det är liksom stora platser, punkt slut. Det finns ingenting annat. Och de som bor på mindre orter, de har liksom, de är helt exkluderade. Så det blev dels för vår egen skull, vi vill komma ut och spela så mycket som möjligt. Dels så är en reaktion på att vi vill att alla ska ha tillgång till kultur. Det ska inte vara ens någon begränsning för det, bara att man råkar bo på en speciell plats. Och i förlängningen att inspirera andra att göra samma sak.